Innan vi börjar den här videon så får ni gärna kommentera hur ni går i Weekend League för Champions. Om ni spelar det, alltså Ultimate Team. Det här är mitt lag och jag har de senaste veckorna spelat. Och jag har fått mellan 10-11 vinster i varje Weekend League. Så att kommentera vad ni får och hur det går för er. Ja men varmt välkomna ska ni vara till en ny video idag här på YouTube. Det här är spännande för IFK Göteborg. Vi har gjort en väldigt bra säsong hittills. Men det är väldigt, väldigt jämnt i tabellen. Vi möter de som ligger sist nu. Det är Kalmar FF. Det som dock är ganska intressant det är att vi har gått ganska dåligt på senaste tiden nu när det har varit så mycket Europa-matcher och så vidare. För att vi har ju förlorat mot Värnamo, vi har förlorat nu mot Sturm Graz. Jag kommer i den här episoden spela klart allting den här säsongen. Vi kommer nog spela den matchen mot Trabzonspor. Vi simulerar mot Kalmar och Elfsborg och så får vi se hur vi kör här framåt. Men kul ska det bli. Och här ser ni också medan vi simulerar ekonomin, vilket är helt sjukt. Vi har alltså 8 miljoner just nu, men vi har redan gjort mycket värmningar och så vidare. Så att vi bygger upp den här klubben från grunden och gör det väldigt bra just nu. Jag är lite sugen på att sälja några fler talanger, men it is what it is. Ni får gärna också tumma upp den här videon till 600 likes. Senaste videon fick nästan det, i alla fall nu när jag spelar in den här. Så att ni får gärna tumma upp den här. Den här videon kommer på en lördag, så hoppas verkligen ni kan tumma upp och hjälpa mig, så kan vi lägga upp någonting så snabbt som möjligt. Aj, de här Europamatcherna påverkar oss ganska ordentligt. Det går riktigt dåligt för oss nu. Vi förlorar mot Kalmar, de som ligger sist. Dock bra statistik, men aj. Jag vill ju vinna SM-guld, men det kommer inte gå om vi spelar på det här viset. Vi ligger 3 poäng nu bakom Malmö. Vi får väl satsa på topp 3 liksom. Nej, det här blir en superviktig seger för oss. Vi kommer nog vinna med 1-0 mot Elfsborg. Vi hoppar vidare. Ludvig Novik. Det finns en poäng med den här kommentaren som Theodor har skrivit i förra videon om akademin. Att vi inte bör ta upp så många akademispelare. Och jag kan förstå den tanken, för att det blir ju lite orealistiskt när vi har så supermånga supertalanger. För det är svårt att få upp talanger i verkligheten. Och om man kollar på åldern här så ser ni ju själva att det är kanske lite overkligt att vi har så pass många unga talanger som gör det bra. Då tycker jag istället att det är viktigt för oss att sälja dem i så fall. Så att jag kommer ju låta de här spelarna gå snart. Framförallt då Dennis Larsson som kommer bli riktigt bra. Men nu kör vi mot Trabzonspor. Vi hoppar in och kör första halvlek. Herregud, vad dåliga ställ alltså. Vad ska man ens köra med här? Ni kan också kommentera om ni kör Football Manager på datorn. Jag kan rekommendera det spelet. Jag kör inte det själv tyvärr nu, men jag kommer köpa det. Åh, nu då! Novik! Oh, shit! Och för er som undrar kommer jag inte köra det på YouTube, men det där ser ju inte bra ut när vi blir attackerade på den här kanten. Det är Trabzonspor som kommer in i straffområdet. Jag kör med Mikael Dyrestam i backlinjen och det är... Oj, oj, oj! Aj, de är... Det är svårt. Nej. Här har han med sig, det är Tern. Vad, det är Tern? Tern som har gjort faktiskt en jätte... säsong och en jättesession i Göteborg. Och det där är snyggt gjort. Oj, soj, salo. Jag har gjort ganska många byten nu och vi hoppar över till resultatet. Vi kanske är... vi kanske inte är riktigt redo för det här. Men vi ger inte upp, 2 förluster. 22 omgången i Allsvenskan. Vi ligger 1 poäng bakom Malmö och IFK Norrköping. Så en viktig match hemma mot AIK. Let's go. Fast nu missade ni kanske det. Men jag såg ett Johan Bongs på Tifo tror jag. Och Marfaraj. Oj. Ring, Erik, in i mitten. Oh, bort. Shit. Oh, shit. Vilken passning. John Guidetti. Han ger mål på Gamla Ullevi. Och han firar. Ganska likt honom ändå, tycker jag. Från långt håll i alla fall. Ah, tacklingen. Mycket bra av Kirkeskov. Vilken jäkla brytning alltså. Nej, nu måste vi skärpa oss här. Det går inte bra för oss. Och vad händer där då med hans teknik? Nej, Guidetti in i mitten för Omar Faraj. Alltså det är typ svårare nu än vad det var för en vecka sedan. Jag har inte spelat på ett tag faktiskt. Det är väldigt konstigt där. Nej, vad händer? Ajari, alltså jag har ingen chans alltså. Dennis Larsson, kan han få tillbaka bollen? Det får han också. Kom igen nu Dennis. Dennis skjuter i mål. Jag gör ett försök i andra halvlek nu. Och vi gör mål direkt här i halvleken. Kom igen nu. Bra Larsson. Bra Lindqvist. Lindqvist med en fin brytning. Soj Salo, så får han den för långt ifrån sig. Han vinner ändå tillbaka bollen. Soj Salo. In i mitten. Nu då. För Larsson som skjuter. Om man ska bli ett guldlag är det sådana här matcher. Vi måste få poäng i alla fall. Dennis Larsson. Med inspelet. Åh. Nu då. Såja. Den sitter. Och det är mittbacken Eriksson. Och vi ska göra fler mål. Det är 2-2. Med en kvart kvar. Och det är lika väl kunnat vara 5-1 till dem. Ajari. Amen. Det är för enkelt det där alltså. Vincent till. Nej, han får in den i mitten. Var är straffen där? Var är det straff någonstans? Nej, det där är väl... Nej. Fasen, vad dumt, Svanis Army.
Vi förlorar mot AIK. Det är helt otroligt alltså. Ja, det här var skönt. Nu har vi faktiskt fått lite islossning mot BK Häcken. Jag har bytt in massa nya gubbar. Det gör att vi simulerar till resultatet. Persson, Berg, Konejji och Saisalo. Oh, vi är nog kvalitetsmässigt lite för långt ifrån. Nej, vi vänder och vinner. Jag trodde att vi skulle liksom... Nu slutar vi med det här. Nu prioriterar vi enbart allsvenskan. Men vi vänder den här matchen på simulering och vinner. Alfonsi avgör. Oj. Ja, men vilken prestation. Har vi chans? Ja, men det har vi absolut. Vår målskillnad är dock ohälsike dåligt alltså. Äntligen får vi bort Kåhede på ett lån också till Sepsi. Med den här otroliga banken vi har på 8,2 miljoner så kommer vi att värva den här akademitalangen. Försöka få honom att hitta ännu bättre svenska spelare. Och nu kanske vi kan söka efter en tekniskt begåvad svensk spelare. En ny Zlatan Ibrahimovic. Vi är ju inne i någon slags guldstrid nu också. Om vi vinner den här matchen så ligger vi bara 2 poäng bakom Malmö. Så att det är viktigt för oss att ta en trea här. Jag hoppar in om vi behöver hoppa in. Vi tar ledningen tidigt i matchen. Det är Konejji som börjar få saker att rulla. Mycket fint. Dessutom så visade ju Dennis Larsson upp sig i Europa förra matchen. Gjorde mål. Sånt är viktigt för oss. Ja, men Konejji, du är så vacker. 2-0! Även Novik har gjort mål. Nej, det är inte sant. Ni ser det, jag gjorde ett par byten, men... Va? Ibland straffar den sig, den där simuleringen. Ja, men vi ligger 4 poäng bakom Malmö. Vi har Malmö kvar att möta, vilket är positivt. Alltså, du måste skämta med mig. Jag sitter och simulerar långsamt här. Vi leder med 3-0 i paus. Och nu håller de på att hämta upp det här. Jag förstår inte vad som sker. Det är inte sant! Det är inte sant! Helt seriöst! EA vill inte att vi ska vinna SM-guld den här säsongen. Vi har tappat alltså 3-0-ledning nu till 3-3. 2 matcher i rad och jag kan inte göra någonting åt det överhuvudtaget. Det är så... det är så uselt alltså. Det sjuka är att Malmö förlorade sin match. Alltså, det är så mycket poängtapp för oss den här säsongen. Och nu är det alltså dags mot dem. Vi måste vinna den här matchen. Jag kommer spela den. Jag kommer inte liksom simulera och hoppas på det bästa. Ja, men sådana här scener är ju alltid efter att se. Vi gör faktiskt en förändring. Eller ingen förändring i och för sig. Persson, alltså komspelaren, han gjorde ju 2 mål i förra matchen. Han kommer vara kvar i laget. Novik får tyvärr sitta bänk. Men vi ska nog sälja Persson så snabbt som möjligt. Det känns mest realistiskt. Han är så bra, 16 år gammal. Här har vi Malmö stadion. Det är ju exakt samma arena som vi har. Men den här arenan är ju häftig om man kan liksom ändra stolarna till ljusblå färger och sådär. Det ser väldigt likt ut. Ja, men hallå, domaren! Det är ju rött kort! Det ska vara rött kort, det här är gult innan. Det är ju sista chansen för oss det här att ha något med ett SM-guld att göra. Om vi förlorar den här matchen, då är det ju helt kört. Christiansen är fri och det sitter Malmö FF i mål. Nu då, Larsson, han får chansen! Åh, det är så dåligt! Nej, alltså jag fattar inte vad som har skett med den här uppdateringen. För att det är så svårt, det är så svårt. Saisalo! Ja, den är bra, Konejji! Nu då! Yes! Sista chansen! Nej, 2-1 förlust mot Malmö FF. Ställningar, eller? Det är... det är tävlingslär. Det borde ju vara på, ju. Okej. Men då kanske det ska vara av om det är så svårt nu. Jag fattar inte. Varför har det ändrats? Eller har det inte ändrats? Ja, jag fattar i alla fall inte riktigt, Svanström. Men vi ska spela nu borta mot Panathinaikos. För att försöka ha någon chans att gå vidare där. Förmodligen förlorar vi. Men nu handlar det bara om att ta topp 3-placering. För att vi är usel form. Vi har liksom ingenting som går vägen. Simuleringen är ett haveri. Vi ska bara försöka ta 3-platsen nu. Nej, vad är det för boll alltså? Det är någonting nytt, det är det med spelet, för att förra episoden får jag liksom nästan som att jag håller igen för att det ska bli realistiskt och inte vinna med för mycket liksom. Även fast vissa matcher är svårare, så Tern tillbaka för Larsson in i mitten. Novik, ja, det tar ett år. Novik för Tern som väntar in. Novik som skjuter. Varför kan inte den sitta då? Ska vi komma framåt här då? En sista chans innan halvleken är slut. Så ja! Där har vi den! Det är 1-1!
Och det är på såna fina manér vi får fram den här bollen för Dennis Larsson som återigen får göra mål i Europa. Och det kan få hans prislapp att trissas ordentligt. Novik gör det jättesmart här, passar vidare och skottet är perfekt rakt upp i krysset. Grejen är att jag har haft på tävlingsläge förut, tror jag. Men nu är det inte på och då blir det helt plötsligt svårare. För jag har ju haft det för att det ska bli svårare. Men nu är det likt mer liksom en riktig spelare som spelar FIFA. Så att det är kanske den här svårighetsgraden vi ska köra på. För det är faktiskt kuligare. Det blir mer utmaning för oss. Larvar de lite grann här. När bollen kommer fram för Novik. Det är inte sant vad snabba de är. In i mitten. Aj. Det är kört. Nej, vi stänger av nu. Det finns ingen mening. Och bara någon dag senare så möter vi Djurgården borta. Det här spelschemat är hemskt alltså. Men man ska inte klaga. Vi spelar matchen. Försöker vi på samma svårighetsgrad. Det här är lite häftiga scener faktiskt. För det är på Tele 2 vi nu ska spela. Mot Djurgården i Stockholm. Och den ska vi blocka. Nej, och jäklar vad nära de är att göra 1-0 direkt alltså. Alamari med bollen upp för Soizalo. Soizalo, han kommer förbi. Soizalo gör mål. Soizalo gör mål, det är så viktigt. IFK Göteborg tar ledningen på Tele 2 i den 11:e matchminuten. Soizalo är det som står för målskyttet. Jäklar. Nej, det är inte sant. Det är inte sant. Piotr Johansson går in i en duell med Dennis Larsson. Och han är korsbandsskadad säkert. Vi kommer inte kunna sälja honom nu alltså. Corneille. Åh, i mitten går han. Han går, Persson. Han har ingen vänsterfot överhuvudtaget eller? Han är ju vänsterfotad. Corneille. För Alamari som ersätter vår Kalén den här matchen. Åh, han gör det bra. Oj, vad de spelar ut oss nu i Djurgården. Och det är Eriksson som skjuter. Hur kan den gå i krysset? Helt osannolikt alltså. Vi går till simuleringen nu för att nu går det inte bra alltså. Yes! Det var helt rätt beslut för Persson. Han levererar. I 20 med den här vinsten är otroligt viktig. 2-1. Och Malmö FF förlorar. Alltså, jag fattar inte. Vad är det här för säsongens? Vad är det här för säsong? Nu är vi bara 3 poäng bakom Malmö. Vi har bättre målskillnad ändå. Främre korsbandet på Dennis Larsson. Det är så synd alltså. Okej, resterande delar av säsongen. Det är Varberg, det är Sundgrals, det är Sirius, det är Sundsvall. Och så är det sist återrapsomspår. Nu skulle vi verkligen behövt en Omarsson eller en NGA som vi kommer ta in. Men det är så här laget ser ut nu. Alfonsi får lira där tills vidare. Kanske att man kör så där istället. Nej, det verkar inte vara vårt årsvan i Sörmid. Men nu ska jag inte vara arg. Nu ska jag försöka göra något åt istället. Soizalo. Hittar in i mitten. För Persson. Kom igen nu med vänsterfoten. Så ja. Där sitter den alltså. Bra. Nej. 2-2. Vi simulerar i princip med B-laget här mot Sturmgräs. Eller inte B-laget, men med en del spelare, en del förändringar som med tanke på att vi har allsvenskan och vi måste ta topp 3. Så är det. Och vi är ute här. Det är ju lätt att vara efterklok. Vi får ju se vad den här säsongen slutar i. Men det är nästan så att man skulle satsat ännu mer på en bredare trupp. Alltså verkligen köpa ytterspelare, ytterkantspelare som var bättre. Sen kan man inte räkna med att vi skulle tappa Dennis Larsson med ett främre korsband och så vidare. Så ja, Persson gör mål. Persson är grym alltså. Vi har 1-0 borta mot Sirius. Skämta med mig direkt efter 1-1. Jag måste hoppa in alltså. Jag måste hoppa in, Svanesvaren. Men tyvärr så just nu så har vi inte ens tredjeplatsen. Det som är skönt är att vi ligger liksom inte alls i risken för att få sparken. För att vårt mål är inte ens att ta Europaplatser. Utan att komma högt i tabellen. Och det kommer vi göra oavsett lite här. Åh, vilken passning! Vad är det för skott? Åh, Sylisufaj kommer runt. Usch, bra, vi störde honom tillräckligt. Persson. Hitta tillbaka till Persson då. Han kan göra mål. Det har han visat. Persson är just nu. Oj, vad är det för akrobatik vi får se. Persson är just nu den som gör det absolut bästa av oss. Han är den som lyfter IFK Göteborg. Den som liksom spelar för vårt lag. Och gör det faktiskt ganska bra, får vi säga. Eller väldigt bra. Till och med fel fot sätter han dit den här bollen. Och det ska ju inte vara jord som flyger upp. För det här är konstgräs på Studenternas. Jajamän, Svanesson, vi tar vinsten. Vi vinner 2-1 borta mot Sirius. Viktigt. Nej, det är så sjukt alltså. Det är så många lag som tappar mycket poäng den här säsongen. Och vi har faktiskt fortsatt chans att vinna SM-guld. Samtidigt som vi har en stor risk
att förlora vår tredje plats om Elfsborg vinner sin match. Elfsborg möter AIK. Nej, det gör de inte alls. Elfsborg möter Sirius på bortaplan. Vi möter Sundsvall hemma. Malmö möter Varberg hemma. Varberg måste vinna mot Malmö om vi ska ha en chans att vinna guldet. Om de gör det dock, samtidigt som Djurgården förlorar mot Hammarby eller kryssar mot Hammarby, då vinner vi SM-guld. Så att det är inte helt kört. Så här, alltså man måste ju på något sätt se det här som en lyckad säsong om vi tar tredjeplatsen nu. Kanske också annars. Vi tar ett cupguld. Vi tar en Europaplats. Vi tar ingen Europaplats, för det kanske vi inte gör här. Men om vi gör det, då är det sjukt bra. Men vi är ute i Europa. Vi kvalar in till Conference League. Vi kan komma topp 3, men vi kommer i alla fall topp 4. Kallingen ut på Persson. In i mitten för Soysalo. Tillbaka för Persson. Persson. Bra boll för Tan. Vi söker med små medel här. Vi söker ett skottläge. Det där skottet är ju faktiskt utmärkt alltså. Just det, jag spelar ju med bortastället här för att den andra kombinationen med vårt och deras bortaställ var inte alls bra alltså. Att han bara får gult här är otroligt, men skönt att inte bara rött. Vad de gör det bra här. Lundström, han kan inte skjuta därifrån. 0-0 i paus. Elfsborg leder sin match, så just nu är de förbi oss. Malmö leder och Djurgården leder. Just nu är vi fyra. Men Novik kan få med den bollen. Han möter sitt gamla lag Novik. Och han gör mål! Ludvig Novik som får chansen från vänsterkanten i den här matchen. Han är det som gör 1-0 precis i början av den andra halvleken. Oj, så viktigt det där är. IFK Göteborg går just nu mot en andra plats i Allsvenskan. Eller en tredje plats i alla fall. Och det är ju otroligt viktigt. Vilket skott han får till där. Konstigt skott. Verkligt mål faktiskt. Wow, alltså det där är så verkligt när den går så där på det sättet. Lugnt och fint och så bara rullar den in precis vid stolproten. Här då för Persson. Alltså de ligger bra i positioner alltså. Måste våga skjuta också kanske. Ja, bra försök. Nu då, Tan. För Kuneji kommer fram och gör mål. Det är 2-0 och de fick faktiskt rött kort här nyss i den situationen med Bångsbo. Men viktigt är det Kuneji som gör 2-0 mot Sundsvall. Bra boll. Novik. Ska Novik bli tvåmålsskytt mot Sundsvall? Visst blir han det. Kuneji. Ska det bli ett hattrick? Ska det bli ett hattrick? Ett hattrick för Novik. Mot Giffarna, och han firar ju lite väl vilt mot sitt gamla lag, men nej, kul för Novik att få liksom göra lite mål och sådär. Alltså första halvlek var svår ju för mig, men nu när vi fick det röda kortet mot dem då, så började luckra upp sig lite mer, och det är skönt för oss att vi får lite utdelning också. Det är intressant hur svårt det är på ett sätt i första halvlek, och sen så bara kör vi. Men ja, svårighetsgraden är ändå rolig, för att det blir så jäkla svårt mot de bättre lagen. Och här är det ändå svårt mot Sirius också. Var det på nöd och näppe vi gjorde mål. Swanis Army, det vi hoppas på nu, det är att Varberg vänder matchen mot Malmö och att Djurgården förlorar eller kryssar mot Hammarby. Då kan vi vinna SM-guld, men det verkar inte som att vi har gjort det. Men vi tar åtminstone en väldigt, väldigt fin Europaplats. Och faktiskt 56 poäng den här säsongen, vilket får betraktas som väldigt, väldigt godkänt. Väl godkänt är det definitivt. Vi tar en tredje plats. Och nästa säsong, då ska vi vinna SM-guld. Men det var en stökig avslutning den här säsongen. Det var jobbig avslutning. Innan vi kollar på tabellen så snabbsimulerar vi i Europa också. Vi förlorar borta mot Trabzonspor. Det var lite för svårt faktiskt. Så här slutade Swanis Army. Vi kommer alltså på en tredje plats i Allsvenskan. Malmö vinner på 59 poäng. De gör den säsongen de behöver göra. De tog ju exakt lika många poäng säsongen 2021, vet jag. När de vann SM-guld på målskillnad istället för AIK. Nej, men det här var ju en bra säsong i stora drag såklart. Tredje plats, 56 poäng. Hade kunnat vara fler poäng, men vi tappar lite för många poäng i onödiga matcher. Och om vi hade haft nedflyttning så är det Värnamo och Varberg åkt rakt ner. Mjällby fått kvala. Kuneji kommer trea i skytteligan med 14 mål. Det var mindre än förra säsongen, eller färre. Han gjorde ju 19 då tror jag, eller något sånt där, 17 kanske. Och målmässigt då 14 plus 15 i Allsvenskan för Kuneji. Det får vara bra faktiskt. Han gör rätt många mål också i
cupspelet när vi vann cupguldet där. Soysalo gör ju som sagt en jättefin säsong. Jag tycker han har varit ett utropstecken som jag inte trodde på riktigt, men har gjort väldigt, väldigt bra. Larsson gör det bra, synd bara med skadan, alltså väldigt, väldigt synd. Den här spelaren kommer ju att alltså säljas, tror jag, för att det där är så jäkla sjukt. Han har gjort 11 poäng på 15 matcher, han är 16 år gammal alltså. Novik, han har gått upp ändå till 65 nu, men han borde kunna bli ännu bättre alltså. Men så här ser det ut i övrigt. Och vi ska se på de här lånespelarna som är ute på lån. Och vi har 61 rating, han är utlånad, ja. Han går till Accrington sen, nej han är utlånad också. Sorga 63, Berg, Tobias Berg 64, Olsson 63. Vilken spelare, alltså det där kan bli något fint. Karlstrand 61, har han gått upp lite grann. Ekonomin är ju alltid viktigt och intressant att kolla på. Den här spelaren kan vi som sagt sälja för inte rekordsummor riktigt tror jag, men den här kanske vi ska sälja nu. Lindqvist, han har gjort sitt, han har gjort det väldigt bra. Kanske ta in Jaja Kelly eller vad han heter, som har spelat i Göteborg, spelar väl i Groningen nu på riktigt. Också så här, man skulle kunna sälja Corneille, få in en ny anfallare. Vi får in Omarsson nu, vi får ju in NGA, så att vi får in vissa spelare. Ja, jag vet inte, alltså att vi har svag där, det tycker jag väl lite konstigt ändå faktiskt. Vi har väl lyckats med det mesta. Det lyckades vi inte med faktiskt, att ordna 10 matcher med mål i rad eller vad det var. Det lyckades vi inte heller med Conference League, men det andra lyckas vi med. Oj, lönerna också. Ja, okej. Jag fattar. Corneille vinner dock assister, alltså målgivande passningar, även Tern där ligger uppe i toppen. Nollor vinner Brattberg från Häcken. Och så är det väl inget mer intressant egentligen. Ni får ha det grymt bra, Svanis Army. Ni är grymma. Den ekonomin borde styrelsen vara nöjda med. Väldigt märkligt att de klagar på mig. Men ni får det bra. Vi ses i nästa video. Ha det gott. Ciao. Förresten, hashtag Persson. Hejdå.